Duktig vovve. Ja, det är Jonas. Men tjenare, Bosse. Åh, shit. Åh, du, den har jag helt glömt bort, alltså. Kommer in på direkten, okej? Hej. Tjenare, Bosse. Hej Sanose, hej! Allt är bra? Det är skönt att höra. Du, skulle du kunna hämta mamma på station strax innan 5? Ja, det blir bra, det blir bra. Ja, skulle du kunna handla mat också? Idag? Ja. Ja, jag är tvungen att jobba över. Ja, okej. Okay. Ja, och så jag ringer dig sen. Jag ringer dig sen. Hej då! Går du igen? Rapporterna? Nej men alltså, Åsa, hon är på, hon ska till BB. Jag måste dra. Ha det bra, Bosse. Alltså, vad 17, Jonas. Manne! Åsa kommer döda mig. Har du sett en shih tzu? En shih tzu? En vad? En liten hund! Liten hund! Nej, hur ser den ut? Brun, brun, vit! Nej, en hund! Hallå!
What's up? Är du här? Manne, hur kom du hit? Förlåt mig gubben, förlåt mig, kan du förlåta mig gubben? Jaha, nu passar det att komma. Alltså hur i helvete kunde Manne springa runt själv på stan idag? Jag hämtade upp han på en parkering, han sprang omkring helt själv. Han kunde ha blivit påkörd eller vad som helst, fattar inte du det? Eller är du helt jävla dum i huvudet, eller? Så jävla slut som man blir så trött på det, fy fan! Ta inte upp telefonen nu, du ska inte snacka med någon! Men du, Åsa, förlåt. Alltså, Bosse ringde och det blev som det blev, men jag är jävligt ledsen nu, alltså det ska aldrig hända igen, det ska inte det göra. Men alltså, jag... Jävla bortförklaring. Nej men förlåt Åsa. Alltså allvarligt talat. Det är bara massa jävla bortförklaringar. Jag blir så hur... Men du Åsa? Ja. Vart är mamma någonstans? Jonas! Jag har suttit här och frysit i 2 timmar nu. Jag är ju nästan frysit fast på den här dumma bänken.